Åh, den han double strike protection från grön svart. Vi börjar. Ja, han spelade ut en runda 4. Jag bara, okej. Okay. Åh. Men jag tror vi håller det här nästan, va? Det är solklar håll. Solklar vet jag inte om vi skulle kalla det. Oh, snap keep. Du snappar. Okej, okay, då måste vi keepa. Mulla, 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 mulla. Mulla till 5. Mm. Ah! Vilken pruttis. Håll han för att få det? Ja, nej, han mullade aldrig faktiskt. Världens största goblin. Det är jävla. Men den, är den foilad också? Ja. Tydligen. Får man välja om man ska ha foil? Ja, det är för att det är hans mitt kvar. Ja, precis. Nej, vad kul. Det var han som tog den där. Vi kommer torska den här matchen, känner jag nu. Nästan. Nej, det ska jag inte känna. På Region Goblin. Om du spelar för att förlora kommer du göra det. Ja, det kommer jag faktiskt göra. Alltså, Region Goblin, skor. Ser redan bättre ut faktiskt. Invisumensen är ju en lite snabbare klocka än Goblin. Japp. Det måste jag ju säga. Jag kan i och för sig lägga ut en Furix en Metamorph och koppa en Goblin. Du kan koppa Viridian Claw. Ja. Yeah. The Claw. Yeah, Jewel Claw. What you gonna do? Han bara skop. Oh, ge hans Goblin. Unblockable. Unblockable. Ha. Ja, oh, så var den tappad. Vilken otur. Han bara... Quicken, Final Forge. Eller något. Det vore ganska dåligt play faktiskt. Veckans powerplay. Quick and final approach. Där är seg, jävel. Ja, faktiskt. Ska vi koppa den? jag vet inte om jag vill koppa. Jag tror jag vill quippa och gå in. Ja. Skit i koppa, spara blå till turn aside, för han kommer i hull. Ja, just det. Jag känner för på honom att han kommer trixa nu. Nej, inte nu, men sen kanske. Det? Nej, jag tror inte han har något instant tricks. Jag tror inte han har gut pool eller något sånt där. Ja, men inte act of treason, men, tänker I hans tur så. Den kommer att spela en act igen. Hoppas han attackerar med soul lite. Jeps. I'm a soul, here to make you work hard. Rustic. Han har tappleken alltså. Rust. Klitt. Jeps. Oh. Ännu lite segare. Ja. Faktiskt. Did not see that one coming. No. Och så tar det jättemycket tid att hålla på och greja med den där manen. Okej. Okay. Ska vi... Klod. Det är inte ens värt det, för han kan tappa båda bara. Är det en artefakt ändå? När han kopierat klart blir den artefakt. Lite slow shit. Ska man kopiera en soul eater eller vad som helst? Eller ska man... Ja, något känner jag att kan man bra göra. Kanske spela den för liv och... Ja, precis. Ja. Och så kopplar man en soul eater. Är det bättre? Jag tror det. Han kopierar tickan. Jag tror nästan det, för den där glömmer man alltid tappa upp i upkeep, så den är jättedålig. Ja, okej. Okay. Men den påminner väl om det? Ja, fast den där tappar bara artefakter, den där tappar gubbar. Jaha, den har bara artefakter? Ja. Jaha, då. Ja, då var det inte alls bra som heter. No. När vi drar man av till Scrap Diver Serpent då, eller Serpy. Scrappy. Did not see that one come. No. Ja, fortfarande inte världens tyngsta klocka på oss. Nej, fast han har gjort mycket nu. Han håller 6 med. Nej, inte riktigt. Så nej, vi har tagit 2 av. Ja, just det. Hålla 5. Jeps. Bisekend. Okej. Okay. Frågan är om det vore värt att studsa en massa grejer för honom istället. Kan vara bra.
kanske vänta med studsaren så att du kan plocka upp din metamorf och resetta om man spelar något riktigt tungt. Ja, precis. Han har ju trots allt en Chancellor of the Noodles. Yes. Yes. Och spela en monitor istället. Precis. Och så går Raging Goblin springa in i monitor. Fast det kommer inte, för han kommer tappa. Nej, det kommer han inte. Då kommer han få kul. Ja, precis. Så att det kan han få göra. Det är okej. Okay. Ja. Han väljer att spela pre-combat. Ja, det är klart. Nej, fast det spelar ingen roll, för den har inte haste. Okej. Okay. Det är ju jättebra för oss. Ja. Han valde inte attackera heller. Inte, ja, själv är upptappade, men ändå. Är det värt att spela geyser? Nej, inte geyser. Spela spire. Ja, ut med spire. Ja. Is geyser. Tappa något för liv. A spy monitor. Okej, tappa var du vill. Ja, precis. Nu är frågan, nu har han en lite farlig attack nästa runda. Men ska vi attackera ändå? Ja. Eller så equippar du om. Det kunde jag gjort. Equippa om och ha Geysermanen öppen. Det kunde jag gjort, fast jag, nu ja, fast du, blev det inte så. Gör det nu. Alltså, attackera inte. Okej, du tänker så. Så då måste han tappa. Men det, jag tänkte att man skulle ha mana uppe för. Ja, i och för sig, det är man kanske inte greedy att mana uppe för båda kanske. Ja, ja. Vi kör väl lite vågat play. Eller vad man ska säga. Ska han tappa till dyldyren? Tappidoodly laser do. Jag kan inte sluta stirra på att det är foila. Alltså foila är ju det sjukaste faktiskt. Att det är digital. En digital foil. Det där kan du ta kontra kanske. Ja, ska jag göra det? Varför inte? Han tycker tydligen att det är jobbigt med... Ja, med, ja, han lägger inte revoke assistance på någonting han inte tycker är jobbigt. Nej. Ska vi ta turn aside på den? Ja. Du kan klicka på stora. Den, just det. Did I say fuck you? Yeah, I said fuck you. I did. I sure did. I'm quite sure I did. Ska han komma med dem ändå? Nej. Shit. Fegis. Han kan ha tappat det, tycker jag. Ja. Ja, det får han i och för sig. Nu får han tappa i def, men det... Eller ja, han är 5, vi är 50. Så jag har Ember Smoothie. Ska man... Okej, okay, då har man antingen alternativet att... Jag tror att vi kommer att equipa upp Viridian Claw på den i alla fall, till att börja med. Men... Och tar man två stycken stora gubbar. Eller ska man hålla på det fortfarande? Nej, du ska gå all in, för du ska studsa hans jobbiga grejer sen. I slutet av hans tur, och sen så spelar du det. I slutet av hans tur tror jag inte är så himla bra, för då måste du pröva. Men... Ja. Ja, nej, fyra kort på hand. Kan börja skjuta ihjäl... Han kommer skjuta ihjäl... I viss som helst, förmodligen. Men varför... Ja, just det, han kan tappa... Hugga in för ganska... Mycket. Battle Cry Partisan är ändå... Men vad... Alltså... Attackera med... I viss som helst. I viss som helst och spela ut... Eller ja. Scrap Pants... Tror du på det? Eller ja, gå in i attackfasen, kommer att tappa monitorn. Jups.
Så man tappar in liksom. Hopp. Hopp. Är det värt att tappa? Ja. Den kommer förmodligen dö. Ja, precis. Så jag kan lika gärna... Go for the hull. Jeps. Det känns inte så bra det här. Jo då. Ah. Det är världens största kille på bordet nu. Och sen så stöttade hans tappare och hans partisan. Och hans andra tappare. Ja, okej. Ja, vi får se. Han kanske drog massa outs nu. Det vet jag inte. Alldeles för många kort på handen. Ja, precis. Han har fem kort på handen. Det är lite jobbigt. Ja, det ser ganska mörkt ut. Mm. Ja, den där var okej. Den var inte. Det var inte det tyngaste. Alltså han sköt inte i vissa fall. Nej. Det är busigt. Mm. Han kunde ju inte. Men tänk på att han har spelat allting i main än så länge. Coolt. Hero of Prudy Pants. Men jag tror att faktiskt playet är gå in i attackfas. Se om han tappar ner. Hulla med det han inte tappar ner. Ja. Och hålla gasen. Ja, precis. Ja, men han lär väl tappa skraft här. Ja. Det skiter jag i. Jag går in med de andra två. Das kleine krokodil. Ja, precis. In med de andra. De är också unblockable. Mm. Precis. Han kan få en riktig jävla fot i röven om han inte dödar de sista dagarna. Mm. Mm. Han har lite svårt att göra det. Jag lovar att han kommer att spela saker i main, första main också. Japs. Vad står det i matcher? Står det 0-1? Det står 1-1. Det står 1-1. Vi har bra minne. Japs. Ska han spela spel sedan? Alltså, han är unblockable, eller? Mm. Ja. Men då vann vi ju. Gjorde vi inte det? Det är bara stötsa. Ja, han valde att inte tappa upp. Jo, han väljer att tappa upp Rustic. Mm. Men den är fortfarande inte en artefakt. Nej. Mm. Ska vi, för om han får slå nu så får alla killar battlecry och häst. Sådär. Så det är frågan om man ska göra i pre-combat. Men han, ja. Men det är bara studsa tapparen. För har han inte tapparen så vinner vi. Men studsa tapparen, vi har 13 liv och kommer dö om han. Ja, men du studsar ju tapparen. Du får ju studsa två grejer. Ja, men jag tänker att vi kanske dör. Tapparen och partisanen, ja. Ska vi göra det nu? Nej. För det är alltså battlecry. Nej, men när triggar battlecry då? När han attackerar. Nej, men han säger beginning combat. Ja, det... Går han in i där någon gång så... Den går in i nu. Ska jag göra det nu? Innan han väljer att attackera. Ja, det är väl lika bra. Men då får han inte utse vilka han vill attackera med innan man... Jo, men nej, så fort han utser den så får han in i. Ja. Så vi skulle kunna... Ja, men studsa soliten och partisanen då, så då tar vi... För sex, annars har vi 4, 5, 6, 7, 8. 9 när han spelar soliten igen. Yes. 10 kanske. Ja, det är risky town, men det men är... Ja, vi har inte så mycket att göra. Nej, faktiskt. Men, han, eller så skjuter han den. Men vi slår ju ändå för 9 liksom. Japp. Bara han inte har någon act of poodle pants. Artillerize. Det hade varit jobbigt. Ja. Hade varit. Det är inte ens... Det är inte lugna gatan än. Han dör nu. Det är spännande i alla fall. Ja, det är lite... Lite på muffåret är det faktiskt. Faktiskt. Skulle man kunna kalla det. Han bara, åh, jag var på toa. Ursäkta. In the think tank. Yes. Den är in the poop tank. Jag undrar om jag ska skaffa fondvägg här på bortersta sidan av tanken. Yes. Good game. Ja, game ended. Han ska. Han ska. Oh, skönt. Då kommer nästa match igång när som helst.